I dagens Sparpodden pratar vi blankning och framför allt de svenska techbolagen som är mest blankade just nu. Hur mår de? Hur ska man hantera blankarattacker? Och vad kommer hända framöver? För att diskutera detta har jag med mig en eminent gäst som har varit med i Sparpodden tidigare, kan jättemycket om tech och nu är han äntligen här. Jag säger varmt välkommen tillbaka, Johan Roslund. Tack så mycket, Ara. Johan, du har haft en bra sommar, eller? Det har jag, absolut. Och nu så ska vi prata om uh, aktiecase på aktiecase på aktiecase. Så att det är verkligen uh, ingen tid att spilla. Uh, jag tänkte att vi börjar med Fortnox. Vdn var här. Uh, vi hade en uh, god dialog. Han sa, pratade om att det här var liksom bara början på något mycket större. Så det gick några veckor, så kom beskedet att han lämnar liksom omgående på dagen. Och några timmar senare kommer rättelsen att eh, nej, lugn, det var inte omgående. Han ska lämna dock, men eh, det kommer att ta ett tag. Um, och nu är de också ganska hårt blankade. Vad sjutton är det som händer i Fortnoxen? Det blev en väldigt stor reaktion på den dagen. Jag tror aktien var ner 13 procent eh, och det har ju varit ett blankar-case eh, egentligen ett år ungefär. Det kom ju en artikel i Financial Times. Det finns väl en tre eh, lite större blanka firmer. Eh, det var intressant samma dag som han slutade, också, för det var fem personer i ledningsgruppen varav, och ordföranden. Och ordföranden köpte aktier för 40 miljoner och de i ledningsgruppen för ganska anständiga belopp. Så att vi får se vem som har rätt. Värderingen har kommit ner. Den har ju varit skyhög. Men just nu kanske det ligger runt en 30 gånger rörelseresultatet. Det, det är till och med lägre än till exempel Hemnet. Ja, okej. Okay. Uh, men... – Om man tar den måttstocken. Alltså. Ja, det här är ju programvara, så att det är ju som vi och, och Lime. också. Ja, – Hemnet får vara ribban ett tag här. Mm, men så här... de har ju ett... Uh, pff, alltså, man använder dem för att bokföra och då tänker man att nu börjar marknaden vara nästan slut. Du vet jag, en gång i tiden pitchade in ett brasilianskt uh, case som liknade Fortnox, där du sa att uh, men, Tänk att Fortnox har tagit hälften av marknaden, de kan bara dubbla en gång till. När brasilianska aktien kunde dubbla många gånger. Men det Fortnox har gjort istället för att bara liksom ta fler kunder, det är att sälja fler tjänster per kund och tjäna intjäningen per kund. Um, hur har den strategin funkat och tror du att det kommer funka framöver? Ja, de bygger ju ut fler och fler tjänster, både programvara men nu har de också börjat med fakturaköp. Så att det blir en helt ny vertikal. Men det här binder ju också pengar och det är ju lite del av blanka caset att kassaflödet är ju inte lika bra som rörelseresultatet. Dels så går det till eh, utveckling av, av systemet men också till den här finansieringstjänsten. Så att jag förstår lite, de här. det finns ju typ två olika typer av blankare. De här systematiska firmerna, de kan ofta jämföra en korg med bolag där de tar de som har väldigt starkt kassaflöde i förhållande till rörelseresultatet och går långt och så gör tvärtom med de som har svag, svagt kassaflöde. Och exempel på en sån firma var ju, ju Lynx som var här tidigare, även om de inte höll på med aktier. Men det, det är en typ av systematisk blankare. Och mm. och de andra typerna är ju case-blankare som, som går in på fundamenta, pratar med kunder och försöker hitta, eh, hitta fel helt enkelt, i bolagen. Man kan väl säga att de systematiska blankarna rör inte upp känslor. Eh, de eh, som är case-blankarna, de rör upp känslor. Verkligen. Och i Fortnox så pratar du någonting om rörelseresultatet och kassaflödet. Berätta mer. Ja men så här, så när man kollar på deras rapporter så har ju, de redan de högre resultat än vad som faktiskt kommer in i faktiska pengar i bolaget. Men det finns ju alltid grejer emellan där. Man har till exempel anställda som utvecklings och, och kodar plattformen. De räknar man inte in i kostnaderna, utan de lägger man på balansräkningen. Och Det andra är att man hjälper bolag att finansiera sig genom att man köper deras fakturer. Då blir man ju lite som en bank. Kan man säga. Så kan säga. De två posterna är de största som gör att det avviker. Så Det låter ju nästan som om de är inne och snötlar lite grann på typ, Intrum. Affärsidén här att köpa in. Men varför? Varför ökar man inte bara utdelning? Varför går man in i de här branscherna? Är det för att det finns en uh, möjlighet där att gå in nu? Kanske att det är lite lägre nivåer, eller? Det är faktiskt något styrka är ju att man har alla de här kunderna i systemet. Så det är väldigt lätt att bara ha en ny knapp där du kan sälja dina fakturor direkt i tjänsten. Utan att ett nytt bolag ska, ska ringa upp de här bolagen och behöva signa ett nytt avtal. Så att det är en väldigt smart strategi att bara öka intäkten per existerande kund. Som man brukar säga, att det är dyrare att, att få en ny kund än att bearbeta en gammal. Men du upplever att den är mer intressant nu eh, när den kommit ner i värdering än vad den var innan, trots att det sitter blankare där. Men är du inte orolig att de ser någonting du inte ser? Det, man gör, det finns ju alltid risker. Eh, jag tror att de har rätt i vissa, vissa delar, absolut. Men det är ju mindre eh, i alla fall borde vara mindre risk när, när värderingen har nästan halverats. Plus att jag tror att många av de här firmerna som ofta sitter i London eller USA de, de är inte nära slutanvändarna. Och pratar man med slutanvändarna så gillar ju många systemet. All, ingen gillar ju sitt system 100 procent. Fortnox kan man väl säga de, de är ju lite av ett byråpartnersystem. Så de sitter och redovisar gillar det. Kommer man som nya användare och inte är så van vid redovisningssystem tycker man att grejer sitter väldigt konstigt och det är svårt att hitta. Men är du liksom inne i bokföring och har länge, då, då, då gillar man ofta systemet. Uh, och om man uh, siktar liksom, uh, framöver, då, vad tror du händer med just uh, vd-skiftet? Uh, är inte det också en, är inte en röd flagg? Var det överdrivet med fallet? Han har ju varit vd i fem år, han var inte så gammal och just att det har varit lite de här kontroverserna med den här blankstrapporten gjorde att det blev lite en red, uh, röd flagga för många. Sen tycker jag i alla fall att det lindrades lite av att det var så många som gick in och köpte aktier som sitter i ledningsgruppen och styrelsen som ändå borde ha ganska god insyn i alla fall sina delar av, av verksamheten. Men varför tror han han lämnade då? Förklaringen var ju att han inte hade riktigt kanske energi att göra en ny femårsplan och, och, och vara kvar så länge. Och då så tyckte man att det var bättre för någon annan att ta över. Det är, ju, det är klart, när alla vd lämnar så låter det ju alltid väldigt bra. Så det är ju, man ska absolut ta hänsyn till att riskerna ökar lite på kort sikt. Men, men, men ingen vd sitter ju för alltid. Ah, Okej, okay. men eh, det låter ändå som du är rätt positiv till Fortnox på det stora hela. Eh, kanske som du har nämnt, så ja ah, det är problem, men nu har värderingen halverats. Mm. Eh. Lite mer positiv än negativ. Jag, har inte, jag ägde lite Fortnox precis när de börsnoterades. Tyvärr sålde alldeles för tidigt. Mm. Inte ägt på jättemånga år, men köpte faktiskt på den dagen när vdn avgick här för några månader sedan. Right. Och hur har det gått sedan dess? Det är väl plus då? Det är plus några procent. – Ja, det är plus några procent. Eh, vi ska gå vidare till ett eh, nytt aktiecase. Och det är Yubico. Eh, kom in via den här spacken eh, från Bure och är ett cybersecuritybolag. Du var här och pratade om att du gillade dem. Speciellt för att de hade en eh, klart lägre multipel än många andra amerikanska eh, cybersecuritybolag. De har nu har de blivit blankade. Sen vet jag inte, de har också haft en positiv eh, tid. Jag kommer att ihåg många som hade den här Buresbacken. Grämde sig, inklusive mig, för att man sålde av och inte hängde med en eh, dubbling liksom, i kursen. Så vad gör vi nu? Nu när blankorna är inne, aktierna har kommit ner. Vad, vad tänker du nu om Yubico? Vi pratade om den förra gången, stod jag runt 100-lappen. Sen var jag uppe på 300. Och nu är den väl någonstans däremellan, runt 200. Det är inte så mycket blankat än så länge. Fortnox är ungefär 7 av aktiestocken av alla aktier som finns då blankade. Här är det väl 2-3 procent. Det kom senast en, en, en tredje publik blankade idag faktiskt, som är den största blankaren på Stockholmsbörsen. Eh, men eh, jag tror att mycket av intresset är att det, det släpps en lockup den här veckan. Eh, nu är det faktiskt grundaren Stina, det är Bure och det är vdn som är de som har varit lockup till nu. Så jag tror inte att det är jättestor risk eh, att, att de säljer. I alla fall inte kanske på de här nivåerna när det kommer ner. Eh, sen är ju den stora amerikanska firman Andreessen Horowitz inne. Så det känns mer som att kanske de säljer efterhand. Men det andra stora som har hänt är väl att det är en... Eller stora och stora. Det beror på. Det är en, det är ett säkerhets, eh, en säkerhetsaspekt. En version av nyckeln kunde man... Eh, om man köpte en, en utrustning som kostar 11 000 dollar så kunde man alltså skanna den eh, och göra en kopia om man var väldigt duktig hacker. så det är, det är inte helt lätt och du måste ha den fysiska YubiKey för att kunna kopiera den. Nu har de släppt en uppdatering, men det kan komma en del bolag som vill byta ut sina nycklar på grund av det. Så det blanka caset i Yubico är väl då värdering, lock-up, släpp-start och den här säkerhets, eh, säkerhetsproblematiken. Eh, men säkerhetsproblemet. Eh, du sa att de kanske måste byta ut sina nycklar och uppgradera. Är inte det positivt för Yubico, eller? Då, kunderna kommer nog kräva att Ubico ska göra det gratis. – Okej, det är inte positivt. <laughs> uh, men se, det här är liksom uh, det jag upplever kring cyber security. De uh, amerikanska bolagen, de har en högre värdering. Å andra sidan, när jag gått och kollat på de small cap inom cyber security, så är det väldigt många som dör av. Alltså, det, blir, det är för svårt att konkurrera, det är för svårt att ha sin egen säljkanal, utveckla vidare, man hänger liksom inte med. Och det är inte så förtroendeingivande att vara ett litet garagebolag i jämförelse och säga att man hänger med med uppdateringar. Um, finns det möjlighet för UBK att uh, på egna ben klara den här kampen mot större dagar? De är lite speciella eftersom de är hårdvarubolag. De andra stora är ju väldigt ofta mjukvarubolag. Alltså har en brandvägg eller ett inloggningssystem lite som Okta som håller på med, med digitala inloggningar. Så det gör de ju lite speciella. Å andra sidan ska ju hårdvarubolag ha, ha en lägre multipel. Ubico handlas ju till kanske 40 gånger vinsten, så att det är, värderingen är ganska stretchad. Så vad tror du då? Um, är det, liksom, det värderade ungefär där man tänkt sig att de ska vara värderade eller tror du att det finns en uppsida tillbaka till tidigare nivåer? Jag har inga Yubico längre. Jag gjorde det när vi, vid och lite, lite längre. Men jag tycker värderingarna har kommit upp och det är ju faktiskt en öppen standard det här. Så att någon annan skulle ju kunna göra i princip samma sak även om Yubico har ett väldigt stort försprång. Vad sa du? Att det är en öppen standard? Alltså att... Ja, de har ju själva gjort den här standarden. och Tillsammans med då Google och flera andra stora. Så hur det ska fungera och det, Att man har gjort det, det är ju för att alla ska kunna Eh, ha det och, och logga in via sina tjänster. Alltså att Man ska få spridning på teknologin. Så de gör de fysiska ja. nycklarna och så har de mycket runt omkring. Alltså hur du distribuerar dem bland din personal. Eh, att de görs på ett säkert sätt. Eh, Sådana grejer. Jag har en sån. Eh, Yubiki, mm. så att, eh, har, har koll på den biten. Men det jag tänkte på där det är att eh, den vanligaste standardversionen de har, det är att man liksom bara stoppar in och trycker. Och det är inte mitt fingeravtryck den känner av, utan den känner bara av att det är någonting organiskt som liksom rör den. Och sen så finns det någon ny med liksom fingeravtryck och så vidare. Men jag tycker också att det är lite jobbigt att ha en fysisk grej att hålla koll på. En fysisk nyckel till min dator. Vad händer om jag glömmer den hemma? Ja, då kommer jag inte in på min dator. Är inte det en begränsande grej? Vill man inte ha digitala nycklar? Jo, det där är en avvägning mellan säkerhet. Det eh, digitala är ju mycket lättare för en hacker som sitter på andra sidan jorden och, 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 och dekrypterar. Medan den här fysiska grejen måste ju de ju faktiskt ha någon som flyger hit och snor den av dig. Så att det är... Eh, ja, många säkerhetsexperter vill ju att det ska vara lite krångligt. Wow, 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 wow. 200 kronor i fonden Nordnet One Balanserad ger vi bort till alla nya kunder fram till och med 30 september. Och absolut, du hörde helt korrekt. Vi ger bort 200 kronor i fonden. Och detta gör vi för att fira att vi har 2 miljoner kunder på Nordnet. Det kan dock ta upp till två veckor innan det syns på kontot. Så ingen panik om du inte ser det på en gång. Det kommer. Villkoren hittar du på nordnet.se erbjudande. Kom ihåg att all investering innebär risk. Värdet på finansiella instrument kan både öka och minska i värde. Och historisk avkastning det är ingen garanti för framtida avkastning. Och nu tillbaks till podden. Om vi då hoppar från Ubico till Embracer. Som har väl gjort det till en affärsidé att först samla ihop massa bolag till sig själv och förvärva sig till ett stort bolag och sen sagt att eh, nu verkar det vara mindre populärt att hålla på som vi har gjort. Så vi gör tvärtom. Vi splittar det här i tre delar. Eh, vad tänker du där? Ja, de är i alla fall agila. Men eh, absolut, det har ju varit upp som en sol och ner som en pannkaka. Och det här är ju faktiskt det mest blankade techbolaget på, på Stockholmsbörsen just nu. Så det är 8 procent utlånat. Ehm, det kommer ju hända lite eftersom man delar ut eh, Asmodi i vår. Det kommer komma ett ganska stort spel också under, under Q1 eh, som heter Kingdom Come Deliverance 2. Eh, som Lars pratar väldigt eh, framhäver i investerarpresentationer så man har nog rätt höga förväntningar internt där. I eh, Embracers fall har man ju också det här. lite Blänkabankacaset har ju varit den här aggressiva eh, bokföringen där man liksom köper in spel och sen så... Eh, man är inte så transparent vad som blir goodwill och vad som blir IP och vad som är liksom utveckling som man skriver av. Så kassaflödet har ju varit ganska svagt framförallt eftersom man har haft så otroligt många anställda. Så att man har ju kapitaliserat väldigt mycket av de här utvecklingskostnaderna. Nu har man ju sålt iväg de två enheterna med mest flest antal anställda. Så pc konsoldelen kommer inte blöda så mycket pengar. Och de andra avdelningarna, ja, mobilspel, indiespel och eh, brädspelen, de är ju faktiskt passa, positiva. Så att jag tror att eh, det kommer att se betydligt bättre ut nästa år. Sen är ju fortfarande den stora frågan den här nettoskulden som de har haft svårt att jobba ner. Kommer den komma ner? Och det man har sagt är ju att väldigt stor del av den kommer att ligga i det här Asmodi som man ju delar ut. Eh, notera på Stockholmsbörsen. Operativa huvudkontoret i Frankrike, men det fysiska huvudkontoret kommer vara kvar i Värmland om, med Lars Wingerfors som ordförande. Så lite konstig struktur. Eh... Alltså, det låter ju som att man skyfflar en fruktansvärd massa skulder på Asmodi, lägger ute på Stockholmsbörsen. Det känns ju inte jättekul om man gillar starka balansräkningar Nej. att köpa in sig där då, eller? Exakt, och det är väl Blanka-caset fortfarande. Att det är... Även hur man trixar runt det här så kommer skulden vara kvar. Eh, så vi får se. Om ett halvår kanske vi har, har svaret. Eh, men de måste lyckas med en del spelanseringar och visa att man, eh, böckerna ser bra ut. Här har man ju också haft ett avhopp där, där eh, ekonomichefen hoppade av eh, tidigare i år. Så det är också lite, lite röd flagga. Men det är ändå... Okay, så om man sitter med... Embracer-aktier nu, då är man ju indirekt både i Asmodee och eh, övriga Embracer. Um, tror du att blankarna liksom har kommit in i ett tidigare skede och känner att nu börjar vi någonstans nå botten eller tror du att det är fortfarande så att de ser att det finns mer kvar att hämta i Embracer? Varför är de fortfarande så högt blankade? Ja, men uppenbarligen, det kanske var uppe runt 12 procent som max, Att det har ju gått ner. Men kursen har ju, den är ju runt 23-24, den dippade väl ner till 18. Men när Saudiarabien köpte in sig så låg den ju på 100 kronor. Så att det, det är fortfarande ett, ett rejält fall. Jag tänker att vi tar en tittarfråga. Vi har fått tittarfrågor. Så vi tar en från Theo Billberg. Och jag kan bara säga att om ni också vill skicka tittarfrågor som Theo Billberg så finns jag på Twitter, Nordnetara heter jag där. Där kan ni skicka in. Men Tio undrar, att en aktie är högt blankad kan ju verka åt båda hållen för kursen. Vad är en bra setup för en short gällande mängden blankade och vill man se några speciella mönster i hur blankandet utvecklas eller trendar? Så om du tar på dig glasögonen för blankarna i en bracer, är det inte ett problem att de har varit 12 procent? Var det ett problem att det är för mycket blankat där? Det är ju en risk för blankarna när man vill täcka sina positioner, alltså köpa tillbaka aktier i marknaden. För det kan ju vara att det inte finns så mycket likviditet så förutom hur stor procent av aktiestocken som är blankad så brukar man ju titta på days to cover. Alltså hur många dagar måste vi ligga och köpa över marknaden för att stänga hela vår position? Och vilken aktie har det här gått jättesnett för blankarna? Ja, säg det du. Gamestop! Ja, verkligen! Ja, nu, nu, ja. Är en gammal godingen. Jag trodde det var något nyligen. <laughs> nej, nej, nej. Nej, men Gamestop var väl eh, urmodningen för, för sån här short squeeze. Det har varit flera tidigare, självklart också. silverpris och, mm. och Porsche Volkswagen tidigare. Men det men. känns som efter det så har ju fått folk fått mer och mer ögonen för Uh, att om den procenten blir väldigt stor mm. då kan småsparare gå ihop och försöka squeeza. Det är inte alltid det lyckas men det har väl hänt ett par gånger. Mm. Även efteråt. Nej, men och Gamestop var ju mer blankade än vad som fanns lån så det blev ju en otrolig, otrolig effekt. Och nu så, reglerna är ju väldigt uh, hårda i Sverige Att alla institut måste se till att man har riktiga blankningspositioner. Alltså att man har, har lånat in aktier. Så, ja. ja så då har vi Emracer. De hade redan runt 12%, nu har de kommit ner till 8%. Eh, är det till och med så att blankarna kan känna att eh, men nu är det lite lugnare? att det färre days to cover, eller? Mm, precis. Eh, så att om, man har, om man vill äga aktien, eller man vill göra en trade på, på liksom långsidan istället och äga aktien, så kan det vara en ganska bra eh, setup när man ser att aktien börjar gå upp, men blankningspositionerna går inte ner. Då kan man ju tänka sig att de här blankarna säkert börjar bli lite, svettas lite och kanske måste börja köpa tillbaka. Men om man ser att kursen går upp men blankningen går ner väldigt kraftigt då ser man ju att det inte finns så mycket blankningspositioner kvar. Och då är det här bränslet för shorts squeeze börjar börja försvinna. Men, eh, du är inne på något som är väldigt intressant här. för Det finns en setup, som det finns en sweet spot. Liksom. Om jag börjar se att aktien liksom fortsätter ner och ner och, ner och ner och ner och ner och ner, och den är högt blankad. Kan det inte vara så att blankningen i sig är argumentet för att köpa aktien när, när den är pressad? För att man vet att ja, så länge inte aktien går exakt till noll så kommer blankarna behöva täcka förr eller senare. med mm. en negativ carry. De vill ju ut så fort som möjligt egentligen. Mm. Nej, men då, så har det varit i vissa av de här bolagen, under framförallt för 2–3 år sen där det bara ökade och ökade. Men där hade man ju ställt att aktiekursen... Aktiekurserna totalhavererade, till exempel i SBB som var jätteblankade. och Hexatronic var väl samma sak. Så ja, det kan vara, det kan vara ett intressant läge att köpa när blankningen ökar. Men man ska också komma ihåg att framförallt de här caseblankarna, de har ofta ganska... Eh, Ja, de har gjort ganska mycket research och de har ju också där för att köpa in data, göra så här paneler med kunder och liknande. Köpa GPS-data eller importdata och så, där. så att... eh, En av dem var ju här, Fraser Paring från Viseroy, eh, var ju här. Då har ni väl eh, kanske främst varit med SBB och eh, Hexatronic. Och Truecaller, också. Också. Ah. Hexatronic, mycket svenska bolag. och... Eh, var det SCA också, eller det var kanske någon annan? Det var ja, som gjorde det. Mm. Jag tänkte ta ett uh, helt annat bolag. Truecaller. Vi var ju lite inne på dem med Viseroy biten uh, Också blankade. Och uh, så här, vad säger vi? Det är mycket av ett Indien-case. Um, utan att det... Alltså det är väldigt svårt att få reda på hur det egentligen går som svensk. Alltså hur ska man få reda på det? Så vad tror vi om True Color? Det finns ju mycket dimma. Man har, man har svårt att ha koll på produkten. Den ser inte alls ut riktigt här om man har en iPhone som den gör på Android i Indien. Ehm, kassaflödet genereras där, går via ofta Google och de här ad-plattformarna. Man har cricketsäsongen som påverkar jättemycket när man tjänar mycket pengar på annonser. Så jättesvårt för en, en svensk investerare att ha koll på. Ehm, nej, men där har det väl inte hänt så jättemycket. Aktien har väl stått lite och stampat. Eh, blanken är till stor del kvar. Eh, man har väl både införd utdelning och, och återköp som man försöker att, eh, distribuera pengar till, till investerare där och visa att det faktiskt är riktiga kassaflöden som man har. Men kan inte också tyda på att eh, om man vill fultolka, kan man inte säga att det är lite ett försök att eh, blidka för att man är desperat? Att man borde göra återköp och utdelningar fastän det är tillväxtcase, eller? Mm, men De har ganska stark kassa och, och kassaflöde. Ehm, sen har de ju också pratat sig ganska varm om den här nya uppdateringen som kommer på, på iOS, på iPhone. Att man ska kunna lägga sig som, som apputvecklare mellan ehm, telefonsignalen i telefonen och när man ser det på skärmen. Så att de faktiskt ska kunna börja visa sin egen bild när någon ringer. Nu kan man göra det indirekt, men, men det blir en helt annan eh, värde i produkten på iPhone. Och det, är ju, det är ju den stora populationen till exempel USA, där man vill, vill växa. För där är ju varje användare värd mycket mer i annonsintäkter. Men använder du Troo själv? Ja, det gör jag. Ja. Jag tycker att den inte den ger så jätte... Ibland funkar den. Eh, men jag tror att den skulle funka mycket bättre om, om iPhone samarbetade så att man skulle kunna eh, dela mer data och så. Där. Uh -huh. uh, jag har också använt uh, på just Android, men uh, där den gör en del av jobbet bättre än utan. Men sen vet jag ju att man har tagit upp uh, Google som en konkurrent. Mm. Att de gör ju liksom också sin AI och de har en uh, aningen större budget att utveckla detta på och det går väldigt fort. Kan mm. uh, TrueCod realistiskt hänga med på dem? Jag tror att båda rör sig i, liksom, i en liten ny riktning. Jag tror, om några år är man inte säker på att man har ett telefonnummer. Men man kanske har en annan digital identitet som man ringer till. Kanske sitt iOS-konto och sitt Android-konto. så Man kanske helt skippar det här med nummer som känns väldigt gammaldags. Eh, men Truecaller jobbar ju också framåt och kör mer och mer där man kan då få varningar i ett samtal. Om någon ringer upp en och börjar fråga om ens användaruppgifter så kan Truecaller ta över samtalet och säga att eh, det här, det här är inte verifierat samtal. Du kanske inte ska lämna de här uppgifterna. om För det är inte din riktiga bank som ringer. Om någon i framtiden, när jag får barn barn, om de frågar mig Ara, när upptäckte du att ni gick in i AI-åldern?” Då kommer jag att referera tillbaka till den här intervjun. Där min gäst yes, Johan Roslund börjar prata om att telefonnummer känns väldigt gammalt. Telefonnummer. <laughs> det här ska liksom bort. Det här är, kommer att komma en ny typ av video. Men om man då tar just konkurrensbiten. I och med att det ligger mycket i Indien, hur vet man om hur den marknaden funkar? För att jag vet att att få dem att betala för liksom att köpa en tjänst, det har jag lärt mig, det, är så att det går inte i Indien. Däremot ad revenue funkar. Men blir man inte då väldigt beroende på hur marknaden mår? För att vi har sett att ad revenue kan både komma och gå. Det är ingenting som är garanterat ökar year av er. Nej, och man har ju också ökad ad exposure. Alltså jag har sett lite, lite slide hur den fungerar i Indien och det är mycket annonser som kommer upp. Så att det är varje gång du avslutar några samtal och, och ska, eller Det är lite som en meddelandeapp också, det kommer väldigt mycket annonser. Så jag vet inte den, men alltså användardatan ser fortfarande väldigt stark ut. Det är väldigt stor användning på daglig basis. All right, då går jag vidare till ett till case och tänkte kolla om vi kan prata om, kan vi prata om Hexatronic. Mm. Eh, bolaget har varit ett av de mest wobblande. Det har varit både väldigt mycket upp, väldigt mycket ner och sen har det ja, från de nivåerna då, gått väldigt mycket upp. Äh, finns det finns en kille i en bastu ser det ut som på Youtube som pratar gott om Hexatronic som också, äh, jag alltid associerar med caset. Men äh, hur tror du det går till där? Fibernät håller de på med, fiberkablarna. Mm. Äh, plus, minus, vad tror du? Det började med att de tog över en gammal fabrik som inte Ericsson ville ha som gjorde såna här själva rören som man lägger fibrerna i. Sen gjorde man en jättestor köpräd överallt i Tyskland, i USA på både fiber, där man lägger fiber i men också sådana här rör som man vill ha till till exempel kommunikation till oljepalattformar, det som kallas för harsh environment, också till datacenter nu som man försöker växa. Sen så det som hände var ju att när räntan gick upp så började flera av de här fiberbolagen att dra ner sina investeringar. Och man hade väldigt mycket av det här i lager. Så att man fick en liten sån där lagerjusteringscykel där man bara bet av lager och då köpte man ju ingenting nytt. Och Hexatronics ledning gav prognoser som fortfarande var väldigt positiva att de inte hade sett det här, att det skulle komma. Så att när det väl kom så blev ju aktien jättestraffad för att man tyckte att ledningen då hade överdrivit hur, hur bra det såg ut. Då. Det jag kommer ihåg var att det var väldigt många som inte hade koll på vad Hexatronic faktiskt gjorde. För att det var många som bara Men “de gräver väl ner kablar” och så vidare och det gjorde de absolut inte. Och även att det är de här dukterna mm. som är de här rören. De har ju en marginal, som en analytiker berättade för mig, att om du, du kan dra en radie från fabriken. Ligger kunden för långt ifrån den här fabriken, då är den inte längre lönsam att sälja. Så att därför man har också många fabriker, för att det är låg marginal business. Exakt. Och det tycker jag inte var självklart om man tänker på Hexatronic, för det känns som så här high tech, fiber, internet. Tror du att det har varit svårt då, för de investerat att fatta vad det faktiskt är de investerar i? Ja, jag håller med att det låter mer high tech än vad det är. Sen så, Det de har varit duktiga på är att de kör ju såna här blåsfiber mm. som de ska vara väldigt duktiga Sen så som bredbandsbyggare så vill vi ha någon leverantör som snabbt kan leverera, finns i närheten, har hela sortimentet. Hexatronic har ju också någon academy så att de kan utbilda de här personerna som ska lägga det, hur man blåser i och sådär. så här. Så absolut, det är en lite mer komplex verksamhet. Men sen det här datacenter, skulle de få den delen Lite värderat med den här ai hypen på just datacenter så finns det nog lite uppsida. Det är bolaget värderas väl till kanske 8–9 gånger vinsten nu om man ser på prognoserna på nästa år. Samtidigt så är ju blankarna fortfarande kvar där. Eh, vad tror du de väntar på nu? För de, de låg ju även med hela vägen ner till botten. Nu är den ju uppklart klart sedan dess. Mm. Eh, tror du att de är nära på att täcka och ge upp? Eller? Kommer de att sitta kvar ett tag till? Det känns alltid som lite tröghet. Så här. Det är ju mer att blankningen börjar gå ner. Det känns så att de flesta bolagen, av de större bolagen har ju några procents blankning. Och då är det ofta de här systematiska då, som har korgar och så. Det kommer nog alltid finnas kvar lite i de här. Nu är det äntligen dags för veckans release. Det händer ju hur mycket som helst här på Nordnet varje vecka. David Nelson, produktägare på Nordnet. Vad för nyheter har vi just nu? Vi kommer att släppa två stycken avancerade ordertyper till appen Fill or kill och Fill and kill. Och Fill or kill, för de som inte har koll, det är att man bestämmer ett visst antal aktier man vill ha för ett visst pris, antingen köper eller säljer. Och antingen får man ordern precis som man önskat eller så blir ordern inte av alls. Kill! Så antingen eller kan man säga också. Det är bra det. Eh, När kommer den här uppdateringen? Den kommer i vår kommande apprelease. Vilket gör att de som ser nu bör kunna se den om man ska uppdatera appen. Absolut. Exakt hur gör jag om jag vill göra en sån order i appen? Då får du gå in på ett instrument i appen och gå till orderläggningsvyn. Därifrån kan du välja ordertyper och där kommer du få en bottom sheet som dyker upp i appen som visar våra olika ordertyper. Där kommer du kunna välja både Fill or kill eller Fill and kill. Så enkelt och smidigt kan det vara. Tack så mycket David. Tillbaks till podden! Ska vi ta och testa dig nu? Jag kommer ge dig några bolagsnamn och du kommer få säga vilken du helst vill investera i. Och vi kör korta svar. Så ingen motivering, bara snabbt här. SBB eller Nibe? Nibe. Nibe eller JM? JM. JM eller Intrum? GM JM. JM eller Electrolux? GM. GM eller Securitas? GM. GM eller Embracer? Svår... Jag menar säga Embracer Embracer eller Hexatronic? Eh... Embracer. Embracer eller Truecolor? Embracer. Embracer eller Fortnox? Fortnox. Fortnox, Fortnox eller PRF. Fort Fortnox. Så Fortnox, du ah. gillar Fortnox? <laughs> jag tycker de här tre, JM, JM, Embracer, Fortnox, till den kursen som är nu, eh, tycker jag alla är, är intressanta. Och alla dessa bolag var ju faktiskt en lista på bland de mest blankade aktierna mm. på Stockholmsbörsen. Eh, jag tänkte att vi tar lite fler tittarfrågor för vi har fått mm. en hel del. Eh, och då har vi en fråga som, ah, jag vet inte hur jag ska uttala det här, BRPST, men alla heter skånska grejer på Twitter ibland. Han undrar i alla fall, eller henne undrar, om det kommer en blankarattack i en aktie man äger, hur avgör en om det är bäst att sitta still i båten eller sälja av? Med andra ord, hur vet man att det finns någonting i de blankarna säger eller att det bara är en storm i ett vattenglas? Eh, för det händer ibland. Så vad är svaret? Vad gör du när det kommer en blankarattack i din aktie? Man ska nog kanske inte gripas av panik. Man kan Ofta så brukar ju det komma kurspress för att många av de institutionella investerarna vill ju inte sitta fast i blankar-case som, som blir stora mediala. Eh, så att ofta så ser man att kursen pressas rätt mycket. Eh, och det kan nästan vara lite som ett streck ner har det varit när, när, när Viceroy eh, kommer sina... När de började till exempel Hexatronic och så. Är det är inte riktigt av en självuppfinnande profetia då? Ja, exakt. Men vi ser ju till exempel SCA var det ju tvärtom. Där var det ju inte faktiskt att de hade, eller i alla fall hittills då, haft så mycket på fötterna. Det var ju lite mer hur man värderade den här skogen. Och det kan man väl dra lite paralleller med också. Att de här filmerna kanske inte riktigt är på, eh, har så stor koll på rent fysiskt hur det fungerar. Men de tycker att någonting ser konstigt ut när de jämför med hur det, hur det är utomlands. Eh, och Där har man ju också en, en väldigt solid storägare i industrivärlden och, och Fredrik Lundberg, som ju fortsatte att köpa då när den, den kom, kom ner istället. Så att man ska nog sätta sig in i vad, vad det faktiskt är. Om det är mer eh, mindre grejer av, av eh, kortsiktiga spekulanter som kanske inte har så stor koll, eller om det faktiskt är någonting som är... Eh, en stor risk för företagets existens. Och så så jag, brukar man säga att ja. trovärdighet är väldigt viktigt. Så är det någonting i, i kärnfunktionaliteten... funktionaliteten. Eh, var en mindre säkerhetsgrej men hade det kanske varit en större grej som inte var känd och som bolaget hade försökt mörka, då kanske det hade varit någonting som var, var större. Men du, du säger att man ska liksom kolla igenom och så, det har jag hört också. Men om man sitter i, ta ett SBB, det är komplicerat som det är att förstå SBB. Och så kommer det en blanka rapport. Det är svartvitt, det är mycket text, det är inte mycket bilder. Det ska man liksom gneta sig igenom. Och så svarar SPB med typ lika många sidor. Och sen så kommer det till grej och så vidare. I vissa av de här bolagen är det ju helt omöjligt som en småsparare att genuint kunna vara påläst om båda sidorna och båda argumenten. Och veta vad som är sant eller inte sant. Vad gör man när det liksom är en information overflow, vilket det ibland blir en med mm. ja, men Det är jättesvårt. Man får väl försöka att se lite var, vem till exempel ökar positionen. Om, lite som Fortnox att insiders då köper för substantiella... Eh, när det är flera som köper eh, från bolaget är det ofta ett tecken. I SBB köpte ju faktiskt Ilja eh, en hel del aktier. Sen så var det ju liksom ett och hans väldigt högt lite överbelånade privata bolag. Eh, så att det visade sig att det var... Eh, det var nästan kanske lite chicken race där att han, han faktiskt gick in med, med mer pengar. Eh, så vi försöker vara så objektiv som möjligt. Så här, vad, vad gör personerna som, som kan det här bäst faktiskt? Och liksom fortsätter kursen gången brukar det ofta vara mer substansen om, om det är en, bara någon blankare och så trycks den ner och så regulerar den upp men En annan grej tycker jag är intressant också det är hur bolaget möter det. Lite som eh, tyska Wirecard, där man så här, anmälde eh, SBB. Det några men mellan, mellan Wirecard, men där man också var väldigt hård mot blankare och sa att de var kriminella. och så där. där kan man ju dra, I Knox fall var det precis tvärtom. Där sa vdn att så här, nej men alla får väl tycka vad de tycker. och vi verkar någon som har andra synpunkter så, så lyssnar vi på det. Så han var väldigt... så gick inte till attack. Och det är ju lite en, en ja, Då visar man lite mer självförtroende. Jag har ju haft med Bråse, Rickard Bråse, i podden som jag faktiskt ska lämna dig i. Mm. Uh, jag vet faktiskt inte vart han ska ta vägen, men vi får se. Uh, han berättar ju däremot att han brukar ju känna av att när man liksom kritiserar ett bolag, om vd börjar bli stressad och svarar och går till motangrepp och så vidare, då vet man att det finns mer. Mm. Uh, och Är det lite så du tänker också att så här, uh, svarar man aggressivt tillbaka Samtidigt så vet jag att det finns några aktieägare som typ tycker att så här, men det är bra. Man går emot blanken, och man ska inte låta dem liksom bara vinna narrativet. Mm. Hur tar du den biten? Det finns nog ingen som är helt självklart, det ena och andra. Men jag tycker absolut att det är en av de här rödflaggorna som vi redan har varit inne på. Viaplays vd gick väl i cringe med någon analytiker eller journalist, tror jag. Eh, något halvår eh, eller kvartal innan det är small. Så det, det visar att man är lite stressad och att man verkligen inte vill att någonting ska fokuseras på det, det området. Samtidigt vet jag att det finns i några som... Eh, det finns ju en rörelse, jag kan inte bedöma hur populär den är och så vidare, men det finns en rörelse som tycker att blankning borde förbjudas. Eh, och jag tror att det finns liksom i liksom alla finansiella länder. att det Vad, funnits där. vad tycker du om eh, den biten? Ja, det, det kan väl finnas speciella situationer där man kanske skulle göra någon slags begränsning. Finanskrisen till exempel när bankerna höll på att gå, gå omkull. Det var väl kanske en sån situation där man eh, kanske under en viss period skulle begränsa det. Men annars så tror jag att det är helt fel. Jag tror att eh, alla marknader tjänar på transparens och, eh, och, och tydlighet eh, från båda hållen. Och nu tänker jag gå till ett bolag som är lite annorlunda men som jag tror du har någorlunda koll på ändå. Evolution. Eh, vad säger vi om Evolution? Det, det, det har varit mycket upp och ner här. Mm. det har det varit. Inte så stor blankningsposition där. 2,4 procent är blankat. Det har ju varit en hel del kontroverser i Jorgen som är deras största land när det gäller antal anställda. Säger den av deras minsta när det gäller intäkter. Men ändå, det kan ändå skapa lite kortsiktiga problem för att man behöver väldigt mycket personal för att man har ibland operatörsspecifika bord. Tar man vissa spel som till exempel Blackjack då så måste man ju ha ett bord per, per spel så att säga. Eh, det är ena. Sen så har ju Evolution alltid problemet med det regulatoriska att vissa marknader är inte tillåtet med spel. Eh, vissa är det olagligt och vissa är det bara att det, man inte får ha det i landet. Så att säga. Eh, så det är den andra funktionen. Eh, så, och sen så har man ju tillväxten har ju börjat avtaget lite. Sen kan man väl säga att de kan ju inte växa hur mycket som helst. I, i, de är ju redan marknadsledare. Eh, så, så det är väl de tre grejerna som har varit. Men hade lagligt. inte de en USA-story? Att det skulle varje del som skulle liksom öppnas upp och då tar de massa delar Är den liksom slut? Nej, det är mycket kvar där, för att det är inte så många delstater som har börjat med eh, den typen av kasino. För Indianstammarna håller emot och vissa delstater så är det fortfarande... USA, många delar är väldigt religiösa och då ses ju spel liksom lite, lite sådär. Så att, eh, sportsbetting har öppnats upp i fler delstater faktiskt än, än eh, eh, ja, den här typen av kasino. Uh, och det, det har varit liksom det här med regulatoriska bitar och så vidare. Det känns som att det är då och då kommer upp någonting som... Mm. Eh, någon samarbetspartner som har gjort någonting negativt och så vidare. Exakt, att man kan, man kan spela från Nordkorea eller eh, Iran och sånt där har ju kommit upp. Eh, sen så har de ju varit under utredning i USA och de har ju eh, ja, lagt ner den utredningen. Strejk vi ju inte helt obekanta med här i Sverige. Eh, för guds skull har vi haft SAS. Eh, men Hungerstrejk. Det känns som att... Så här, jag har inte koll på Georgien, jag har liksom inte Men det känns som ett ganska långt steg att börja liksom hungerstrejka mm. mot sin arbetsplats. Kan det vara så att det är värre liksom än vad man tror att det är? Eller, ja. ja men det bolaget säger och det man, man har hört är ju att de har ganska... Det här är ju ofta studenter som gör det vid sidan om. De har relativt bra löner jämfört med liknande jobb. Så det låter väldigt drastiskt det här med hungerstrejker. Det är nästan så att man börjar tro att det är någon balankarfirma som har betalat någon korrupt fackmedlem där för att starta det här. Men lite i affärsmodellen är ju att man kan ju vara var som helst. Deras näst största marknad med antal anställda är ju inom Baltikum. Så att man skulle kunna flytta en hel del bord dit eller till alla andra delar de är och sen så vet jag att det har pratats lite grann om att låta en AI bara där. Mm. Alltså det, det vi pratar om nu, säg att du spelar Blackjack eh, eller något annat kortspel eller vad det nu är. Så är det en fysiskt på riktigt live dealer som delar ut korten. Så det känns ju som att man är i ett kasino fast man inte är det. Eh, är det viktigt att det är en fysisk person eller kan man byta ut det mot en AI utan att behöva betala en lön alls? Det kommer eh, säkert vara en stor del av känslan att det är en fysisk person, framförallt när man sitter digitalt och det är väl det många spelare vill ha. Just att det känns som att man går in på ett kasino. Sen finns det de här slotsen som Netent som de köpte eh, driver, men det har inte alls varit sån tillväxt utan tillväxten har ju varit i live-casino och de skulle också kunna ha vissa AI-dealers inom Blackjack-data till exempel så blir det inte så personalintensivt. Eh, någonting jag dock tänkt på är ju att det är ett av de mest icke ESG-bolagen som finns där ute i svenska börsen. Um, har det påverkat att de inte får in kapital från många fonder? Alltså de, många fonder har verkligen skippat helt Evolution oavsett värdering. Mm. Det blir ju det. Det blir mer känsligt för alla typer av vinstflöden efter, eller utflöden, alltså när några, några säljer. För att du har inte de här fonderna som bara viktar upp indextunga bolag. för att Nästan alla har ESG-regler. Ehm, så att Det har väl varit lite så nu senaste tiden att det har bytts ut lite. Ägarskaran Capital Group har minskat. Norges Bank har minskat. Och Istället har ju då en amerikansk kontroversiell investerare flaggat upp för 5 så någon slags byte. Och det, det är klart att det pressar värderingen. Men, men nu är det ju 12 gånger rörelseresultatet. Man har stora återköp. Man har stora stora utdelningar och prognostiserade framöver. Så, eh, ja. Nu när jag lät dig välja lite bolag fram och tillbaka så landade vi på Fortnox. Men om du hade behövt välja mellan Fortnox och Evolution, vilken hade du valt nu? Mm, ja, Då hade nog valt Evolution. Du hade gjort det? Mm. Har du Evolution? Mm. All right eh, Johan, med de orden så är det dags att eh, runda av. Eh, men som sista fråga. Av alla de bolagen vi har pratat om, är det någonting du tycker att man ska kika på extra? Är det hur blankningspositionen rör sig eller är det orderingång eller försäljningstillväxt eller är det lönsamhetsmarginal man ska titta på? Är det någonting mer som är viktigt nu? Jag tycker att Finansinspektionens blankningsstatistik kan du sortera på topplistan. Där ser du lite hur det rör sig. Det finns något som heter Alla aktier brukar jag använda för att se liksom grafen eh, hur det har utvecklats. Den är lite lättare att se. Eh, annars är det ju att titta i rapporterna på, på kassaflödet i bolaget som ofta är det viktigaste. Och vilken av kassaflödena? Eh, det beror ju på affärsmodellen helt och hållet. Eh, om man ska räkna med var man binder i rörelsen till exempel. Men, men man brukar väl kolla på det operativa kassaflödet. All right. Då har vi matnyttiga sista tips. och Det får bli de avslutande orden. Vi i är tillbaka nästa onsdag. Det får ni inte missa. På återseende. Tack, Johan. Tack.